Hej, jag ska lucka upp till dig, men först ska jag bara ge lite information. Nej men, jag har inte gjort någon video på någon dag för jag har haft lite så här fullt upp både i stallet och Men det kommer upp två videos från igår för det har alltså verkligen varit jättejobbigt med dem för de är upp helt helt konstiga när jag hade redigerat dem. Så det är därför, men de är igår när jag gjorde en var en hårtutorial för till de kläderna jag hade igår och en var en sminkning. Och så kommer det lite videos idag också. Men alltså det är därför för det har varit lite så här problem med dem. Så det har varit lite så här weird, men nu hoppas jag att det funkar. Så jag håller på render heter det när man alltså de kollar igenom hela videon till 100% så här. Så för jag hoppas att den blir perfekt nu. För jag alltså jag har gjort så 7 gånger nu. Detta är 7:e gången jag gör så att den går igenom. För det har varit så här jättekonstigt med den. Så pappa har fixat det, men jag hoppas det funkar. Men nu ska jag göra en look after day. Look after day. Håret har jag så här. Håret har jag så här lockigt. Jag lockade det i morse. För vi skulle till kyrkan och det är mors dag idag. Och då jag hjälper att träna på att locka håret också. För jag ska ha det till skolavslutningen. Men då ser det ut så här. Det är en bild på bloggen också. Ifall ni undrar. Och bloggen är misslisabel.se. Som ni alltid står i mina beskrivningar. Det är lite jobbigt här. För ibland så kommer det så här. När folk kommenterar. Så här, vad heter din blogg? Men jag kollade i den beskrivningen till videoklippet. Står ju. Kolla i beskrivningen om ni undrar vad bloggen heter. För det står alltid i beskrivningen. Men okej. Nu fortsätter vi med. Där. Se här. För då får det låta lite min dator det där, för det låter jättemycket när den kollar igenom videoklippet. Men jag har det linnet. Ja. Det är fel. Så. Jag har det här linnet. Så. Först är det ett vanligt så här blått. Sånt. Och sen så har jag ett sånt här linne över som är så här större här. Det fick man inte ett set. Detta är ett set då. Sen kunde man köpa sånt här med en rosa under sak. Men bakom så ser det ut så här på ni ser. Så. Hoppas att ni såg på det blåa linnet och det andra linnet. Men ja. Oj. Sen så på nedre delen har jag det här. Dessa byxor. Fan ni ser då alltså. Lite så tveksam. Så ser de ut. Det är lite så här överknatt. De är lite så stora men det funkar. Sen så har jag bara ett par strumpor. Ja, jag tycker att vita strumpor passar bättre till outfitar istället för exempel ha ett par illgröna. Strumpen ni vet. Lite tröksamt. Men nu ska vi gå över till sminket. Jag har bara jättelite smink. För jag vill inte ha så jättemycket smink på mig på helgen, ni vet. Och Hanna håller på att sy på klänningen till min skolslutning. Den är jättefin. Okej, sminket jag har. Det är... Jag har detta Luminous Natural Code lipstick. Så är det nummer 8. Se för det står någonting. Eller vill fokusera snarare. Där står ju. Sweet Pink. Nummer 8 Sweet Pink. Som ser ut så här också. Så. Det jag inte gillar med den Luminia Natural Code Lipstick, det är att de är så mjuka. Alltså, för det är lite jobbigare att applicera de här än till exempel Elfs läppstift. De här är mer fasta, kan man säga, om ni fattar. Så det är, för den här, om man trycker här, då är den så här hård, liksom, kan man säga. Men den här, den är värsta... Mjuk och klibbig liksom. Det tycker jag är lite dåligt, men den är jättebra färg. Det har jag, de är jättebra färg.
Så det är. Sen så tog jag bara ett läppglans som är Color Sensational Cream Gloss nummer inte nummer ej, jag drog mig håret. Nummer 215 I Love You Less. Så här ser det ut. Sen så använde jag denna foundationen för att bara täcka lite. Jag täcker bara lite här runt näsan. För jag är lite så här rörd och am. Och sen tog jag annan sås här där kanske. Ja här, för jag har en liten finne här. Och här är också en liten finne. Och sen så täckte jag också. Där är det där. Ja, där är den i alla fall. Det är någonstans, ja. Men ja, en look after day till er. Jag skulle säga, just det. Det jag använde för att locka håret. Det är POC Professional Hair Care, alltså en värmeskyddsspray. Kostar runt 75 kronor på Kicks. Skitbilligt, skitbra och luktar. Jättegott att lukta. Erkänn luktar gott. Jag håller med. Bra att ni håller med. Sen sa jag detta. Natural Silk In Hold. Hårspray. Och det luktar. Nej, det vågar jag inte. Det luktar gott. Det luktar gott. Jag sprutar inte i näsan på sig nu. Men det luktar gott. Sen så använder jag den här... Colline. Locktången. Som är grym. Bra. Sen så använder jag den här parfymen. Se för den fixera. Så ser den ut. Och det ser ni hur mycket det är. Det är jättemycket. Ser ut så. Och den luktar. Oj, så det var inte bra. Sprutade jättemycket på mattan, men utan. Den luktar gott. Jättegott. Jag skulle säga något nu. Nej, men. Sen så har jag bara det här då. Halsbandet. Så jag får fokusera. Det hade varit grymt. Där. Friend. Oj, fel håll. Friend. Och sen så har jag. Kom igen då. Kom igen då. Nu borde det funka. Men snälla fokusera då. Där fick jag till det. Så ser det ut. Det tog lång tid. Men oj. Någon som skrev. Men så här. Blev min look idag. Var det något mer jag skulle visa? Nej, jag tror inte det. Men jag tackar för att ni tittade. Och hejdå.